Flex HRM är ett helt webbaserat personalsystem och du har alltid tillgång till programmet via dator, surfplatta eller smartphone. Det enda som krävs är en internetanslutning. Med ett lättarbetat och attraktivt gränssnitt hanteras allt från inrapportering av tider och registrering av reseräkningar till godkännande, attest och slutligen utbetalning av lön. Vyer och rapporter hjälper dig att få full kontroll och överblick över verksamheten. Genom att ha all information som rör personaladministration samlad på ett ställe kan du snabbt och enkelt få den information du önskar. Vi har hela flödet och behöver du något extra kan du enkelt komplettera. Vi bygger med den senaste tekniken och som molntjänst behöver du inte bry dig om installationer eller uppgraderingar. Vi sköter allt. Flex HRM Plan är ett integrerat webbaserat stöd för schemaläggning och bemanning som ger dig en överblick över din personal och hur de är bemannade. Planera personalen på arbetspass och få kontroll över bemanningsläget. Vid eventuell frånvaro frigörs det pass som den anställde varit planerad på och ger möjlighet till anställda att önska dessa pass eller för en schemaläggare att planera om och som exempel skicka ut passförfrågningar. Passförfrågningar som tillfrågade anställda kan tacka ja eller nej till. Du kan i nyckeltal se kostnader för bemannad personal och jämföra mot budgeterade värden. Och du kan snabbt tillsätta lediga pass genom dra- och släpp-funktionalitet. Vi kan knyta in kompetenser till arbetspass som säkerställer att rätt anställd bemannas på rätt arbetspass. I Flex HRM Plan skapar du upp dina behov genom att bygga arbetspass. Dessa arbetspass används sedan för att bemanna personal. Du kan använda arbetspassen för att skapa grundscheman till din personal. Men det går även att planera in arbetspassen löpande under det som kallas schema. Du får en överblick över din personal via olika vyer som visar bemanningsläget med eventuell underbemanning och överbemanning utifrån dina arbetspass. Du kan enkelt följa din planering och se bemanningsläget för en hel period och ner till dagnivå. Eftersom Flex HRM Plan är integrerat med Flex HRM Time kommer den planerade tiden uppdatera tidrapporten med korrekt schema och kontering. Allt i ett lättarbetat och användarvänligt gränssnitt. Vi erbjuder en webbaserad lösning för lön, HR-stöd, tidredovisning, reseräkning och bemanning. I Flex HRM har vi sammanfört dessa system till ett integrerat och komplett personalsystem. Att ha allt samlat i ett system innebär bättre överblick, mindre underhåll och därmed lägre kostnader. Vi bygger vårt system med den senaste tekniken för att leva upp till de utmaningar som en allt mer digitaliserad och snabbföränderlig värld för med sig. Utan att göra avkall på användarvänligheten. Modernt och framtidssäkert helt enkelt. Och dessutom med 30 års erfarenhet i ryggen.